Ja, hej allihopa, Anna Ekström heter jag och jag är gymnasie- och kunskapslyftsminister. Och till min stora glädje så har jag också ansvar för folkbildningen. Och folkbildningen, det är ju någonting som vi känner i Sverige som en unik arena för delaktighet och för att bygga demokrati, men också för kunskap och bildning. Och min tes, det är att folkbildningen, den har alltid varit viktig, men frågan är om den någonsin har varit så viktig som den är nu. Den bygger som sagt på ett historiskt arv, men är väldigt, väldigt aktuell. Ser man sig omkring i Europa och i världen så ser man ju hur otroligt viktigt det är att fakta ligger till grund för politiskt beslutsfattande och för vårt gemensamma agerande. Och att fakta får råda är ju någonting som aldrig får tas för givet. Här har ju folkbildningen en otroligt viktig roll att spela. Att ge oss en gemensam referensram, en gemensam diskussion kring hur vi bygger vår demokrati i Sverige. Och som sagt, det har väl aldrig varit viktigare än nu. Dessutom har vi ett läge i Sverige där en mycket stor andel av dagens unga lämnar gymnasieskolan utan fullständiga betyg. Och här tror jag att folkbildningen och våra folkhögskolor kan spela en väldigt stor och väldigt viktig roll för att inte bara folkbildning utan också faktiskt möjligheter att komma vidare i livet kan komma alla till del. Och dessutom, ovanpå detta, så har vi ett läge med väldigt många nyanlända som har kommit till Sverige. Under hösten 2015 så fick vi en mycket stor andel nyanlända som nu är på väg in i det svenska samhället. Och här undrar jag om det finns någon instans som likt folkbildningen kan spela roll. Och min dröm är ju förstås att också folkhögskolorna ska ha en väldigt stor betydelse för många nyanländas möjligheter att bilda sig en bra framtid här i Sverige. Och vara med oss och bygga det gemensamma samhället tillsammans. Vad kan man ha för förväntningar på folkbildningen? Ja, Olof Palme som inte bara var statsminister utan också var utbildningsminister. Han sa ju en gång att folkbildningen är demokratins vapensmedja. Jag tycker det är väldigt fint uttryckt. Ska vi verkligen klara att bygga demokratin i Sverige? Ja, då måste vi underhålla den och säkra den. Vi får aldrig ta den för given. Och här kan folkbildningen faktiskt spela en väldigt stor roll. Så tack för det fantastiska arbetet ni gör och jag ser fram emot ett fortsatt gott samarbete.